hoş geldin. De kanske byter lite position. Det spelar ingen roll. Nej. Du följer med vart han än åker. Om han så åker upp på forward, då blir det inte forward. Okej? Vi plockar bort den för forward. Fortsätter vi spela? Bra. Fortsätt flytta brett, gubbar. Jättebra. De ger oss bra tid där nere. Så vi har ja. Våga vända ur en gång som mot Motala. Kom igen, gubbar. In här nu, gubbar. Kom igen, gubbar. Kom igen, gubbar. Hej! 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 Hej!